Nej, men måste jag göra det? Det är inget hemskt heller, det är bara att göra det. Ja, men det, ingenting stämmer ju. Ja, du skulle inte se mig då. Ja, jag skulle inte se dig. Jag vet inte riktigt hur det är, men man är väl lite på oss. Men det behövs inte. Jag vet vem du är, du vet vem jag är. Då kan vi lika gärna sitta så här. Det är inte så pinsamt. Ska jag kalla dig fader? Jag tror man gör det. Ja, det kan du göra, men det spelar ingen roll. Fader, jag vill avge en fullständig bikt. Låt höra, mitt barn. Jag tänker många onda tankar om de som ligger på min avdelning. Jag hoppas att de ska dö och så. Ja, många av dem har dött också. Det är kanske ofrånkomligt att man får aggressioner emot dem. Problemet är att det tar så mycket resurser. Men landstinget växer hela tiden. Ja, de har ingen glädje av det. Jo, en del. De blir glada när de får glass. De är som barn, va? Man undrar varför de kämpar vidare. Fader skulle se en del som verkligen kämpar. Det kanske också är de bästa människorna. De som kämpar. Men jag ofta hoppas att de ska dö. Anna. De har inte gjort någonting. Vadå? Nej, men varför säger du så där annars? Du menar att jag skulle ha dödat någon? Jag vet inte. Ja. Ja. Det har jag gjort också. 3 stycken. Va? Nej, men du fattar väl att jag inte har gjort. Nej. Det värsta jag gjort, fader, är att jag tänkt att de borde dö. Att många borde dö. Måste du med att du har tänkt som andra också då? Ja. Jag tänker nog ofta så. Är det allt, mitt barn? Du är så konstig. Varför ser du barn hela tiden? Du skulle göra så. Du skulle kalla mig fader. Vad gör fader mig förlåtelse då? Ja. Är det ingenting annat som du har på ditt hjärta? Måste jag säga allt? Allt, mitt barn. Det är säkert Tage. Tage, det tror jag inte. Nej, men god dag, Hans. Nu blir du förvånad, Lisa. Du ser, jag gick förbi och tänkte, kan det vara du som bor här? Jag tänkte titta in till dig och se hur du hade. Går det något emot dig? Nej. Du har fått komma in. Tack. Då, det är rakt fram här bara. Och sen här har du till höger. Ja. Det var vådligt mörkt det här, det måste jag säga. Oj. Hej. Anna, det är Sven. Jaha. Hej.
Och från chockarna för Sven, han är vd hos oss. Är du verkställande direktör? Jo, det stämmer. Jag förstår, ni tycker att jag, hur är det man säger, att jag är knasig, som då tränger mig på så här. Nej. Vill kaffe? Kommer icke på fråga. Jag gör ibland såna här besök hos våra anställda och jag meddelar dem aldrig i förväg, för då skulle de bara ställa till en massa kaffe, Lindas klämma eller något liknande, och det är ju icke meningen. Tack. Vad sa du? Nej, du var du? Ja, varsågod. Oj, ja, Hans. Du och jag, vi känner ju knappt varann. Mm. Men du kanske har sett mig. Ja, det har jag gjort. Mm. Ja, nu ser jag på er. Ni tycker bägge två att jag är hemskt fräck. Nej. Eller? Jag vill bara se hur våra anställda har det. Kommer de lite närmare? Ingenting mer? Hans? Det är ett alldeles för stort avstånd mellan oss. Åh, det är väldigt fint tänkt. Du är alltså Hans tjej. Och vad gör du? Jag arbetar på långvården. Oj, sen. Det var hårt. Vad är då? Hårt. Nej. Ja. Nej, för det är nedbrytande. Se hur folk dör. Jag såg själv både min mor och far tyna bort så där i en korridor. Vad tråkigt. Mm. Ja, det var länge sedan. Undrar vi ser ut när vi är där. Ja. Jag kommer ju dit först. Ja, kanske det. Nej, men det är inte säkert. Ja. Nej, det är så olika. Mm. Och jag hade en kille på min avdelning som var 20. 20? Vad är 20? Nej, 20 år. Ja, 20. Ja. Men jag förstår. Mm. Ja, det var bilolycka så. Jaha. Mm. Han var hjärnskadad. Ja, han är död nu. Mm. Men det är ju ganska vanligt att man dör tidigt i ditt jobb. Hjärtinfarkt och sånt där. Hur länge har du jobbat där? I 2 år. Och hur länge har ni två då varit tillsammans? 2 år. Mm. Ja. Så det är alltså en period i ditt liv. Hans och långvården. Oj. Ja, det kan man säga. Det kan man. Jag har inte tänkt på det så faktiskt. Nej. Om du inte vill ha kaffe så kanske någonting annat. Jag har lite whisky. Vi har lite whisky. Ja, vi har lite whisky. Alltså, om ni själva hade tänkt dricka. Jo, visst, ja. Det var det. Gärna det. Ta fram den då. Vilken då? Whisken ska jag hämta. Ja, visst. Gör det. Nej. Jag tycker... Jag tycker att... Nej, men det är väldigt bra, liksom. Vadå? Alltså, nej, men det är väldigt bra tänkt. Vadå? Ja, det här du sa. Vad sa jag? Jag minns inte riktigt hur du sa det nu. Det skulle inte vara så stor lucka. Ja, mellan cheferna och de anställda. Jesus, ja, du förstår. Jag brukar ha det som
regel. Jaha, och besöker de anställda? Jag tycker inte om att begränsa mig till en viss kategori. Nej, det är det som skapar allt det här kategoritänkandet. Och det är därför jag har så många olika slags vänner som jag betraktar som människor. Ja. Men kan du inte berätta om vad du gör? Om hur... Jag vet ingenting. Får jag slippa? Ja, visst, det är klart. Det är en fin lägenhet ni har. Jag sa ingenting om det när jag kom. Jag tycker det. Den är fin. Tycker du? Den passar. Ja, visst. Ibland kan man se det. Det är liksom en stämning. Ja. Det är en bra stämning här. Mm. I väggarna. Ja, jag förstår vad du menar. Jaså? Ja, jag tycker också det. Mm. Fungerar inte öppna spisen? Nej, men det är sån där konstgjord brasa. Alltså, jag gjorde så här, det. Det är ändå rogivande att titta på det. Tycker du det? Ja. Nej, jag brukar titta på den aha och titta på sport på tv. Så. Nej, men jag är inte så intresserad av sport. Så ni har inte tänkt ha barn? Barn? Ja, du vet. Alltså barn, ja, barn. Alltså, jo, men senare, inte nu. Ja, varför det? Ja, det tar 9 månader. Nej, förlåt mig. Det var ett dåligt skämt. Ja, visst. Nej, jag måste känna för också. Jag känner inte för det ens. Jag har barn. Har? Ett. En sån här tjej. Väldigt tjock. Man tänker inte på det. Att de kan bli det. Väldigt tjocka. Ja. Det låter så hårt när du säger. Tycker du det? Ja. Det kanske är sant om hon är tjock. Hon är tjock. Vadå? Nej, du är inte tjock. Jag menar, det brukar ju gå i arv. Hon är tjock av sig själv. Ja. Hon är tvungen att pissa, man. Men det behöver du väl inte berätta? Mm. Ja, tack. Håll det här. Ojsan. Mm. Ja, då kanske jag ska, jag vill gärna säga att jag tycker det är trevligt att vara här. Skål. Man ska se varann i ögonen efteråt. Kanske väl haft is. Säg mig nu, Hans. Hur trivs du på jobbet? Ja, det är bra. Det är rent. Rent? Ja, tycker du. Ja, visst, jag hörde. Jag hörde att du är med i den här kvalificeringsroteln. Nej. Va? Nej, vad heter den? Förlåt mig. Kvalitetsgruppen. Det var exakt. Intressant. Det är kanske svårt att påverka. Nej.
inte något speciellt att säga det ikväll här. Tror man skulle tjäna mycket på att förbättra den här slussen vid lackeringen. Som det är nu så händer att det är små metallpartiklar som torkar in i lacken och det märks inte då, men på sikt, så det är min teori, så kan det uppstå sprickor där som rosten tar fart och... På sikt alltså. Har ni tagit upp det? Ja, håller på att undersöka möjligheterna. Det är en kostnadsfråga, den är nyinstallerad. 8 månader, 9 är det förresten. Så det är klart att det är en kostnadsfråga, men det är min grej liksom. Det är det jag håller på med nu. Varför har ni inga barn? Kan jag ta med? Tack. Ja, det var kolossalt. Det var märkligt. Får jag känna här? Det var enormt. Vill du vara vänlig och hjälpa mig? Tack. Tack. Så. Har du barn själv? Ja, ett. En sån här tjej. Ungefär i, ja, i er ålder. Ja, hon är tjock. Ja. Han sa... Alltså, hon har problem med det. Nej, vi har inga barn. Nej, nej. Nej, just nu har vi inte tänkt på det. Vi har inte ens pratat om det. Eller då? Nej, det har vi faktiskt inte gjort. Får jag fråga varför? Varför detta? Man måste se att det håller. Ja, det... Och säg mig, hur länge ska man se... Att det håller. Ja, det vet jag inte. Eller? Nej, men det kommer nog att hålla. Mm. Eller hans? Bero på dig. Ja, men för mig är det väl okej. Okay. Ja. Han är så svartsjuk. Vet ni att jag... Jag känner mig som den helige ande. Jag brukar argumentera för att man ska skaffa barn överallt. Ja. Jag tror att jag har en del i att en massa människor som nu finns. Jag har övertygat deras föräldrar. Sen, svårt att säga, att någon dag senare har de tillsammans gått in i sovrummet. Det måste vara en fantastisk känsla. Ja, det är det också. Du kan aldrig vara säker på att det är du. Barnen, de känner ju det när de träffar mig. Se, barn gillar mig, speciellt naturligtvis då. Jag måste få, de barnen speciellt, jag måste få berätta för er. Det var en av mina allra bästa vänner. Jag hade försökt, eller jag höll på att övertyga honom en hel natt. Hans tjej ville, men inte han. Ni vet... I alla fall, det går 2-3 veckor går, så ringer han mig och berättar i telefon. Alltså min, han ringer, jag kan höra. Jag hör, hon är med barn. Det går 11-12 år, jag träffar dem på en fest. Ute på, flickan är där på festen. Det blev en flicka alltså. Hon står där med några kamrater ute på gården och väntar. Det är 7:30. 7:30 på kvällen, där på gårdsplan finns en kärra, pinna, vagn. De andra står där och väntar på maten som dröjer. Det är en sensommarkväll, lite småkyligt, så jag sätter mig med flickan i den här kärran, vagn, pinna. Och då kommer två pojkar, kommer utrusande. I gröna små egendomligheter. De börjar dra oss, de här små två, runt över den här enorma gårdsplanen. Jag sitter med flickan bak framför mig och jag börjar leka. Berätta om, ni förstår då, om olika länder vi kommer till, va, ni förstår. Nu är vi i Japan. Nu är vi i Kongo. Och sen...
Nu är vi i Peru. Medan jag sitter så här och leker berättar, så tar jag min ena hand här. Den högra handen, den tar jag och jag lägger den över hennes bröst. Och jag känner hur de växer fram. Och då vet jag, hon är min. Utan mig, ingenting. Ja, det är den helige ande, tycker jag. Din egen dotter? Vi har ingen som helst kontakt. Jag har sett henne. Det är allt. Vill du ha mer, Anna? Mm. Säg mig, bor ni här i första hand? Ja, visst, det gör vi. Jag håller på att betala på lånen. Faktiskt en bostadsrätt, så det har varit ingen semester i år. Nej, vi hade tänkt resa till Grekland, men det blev inte av. Alltså, Grekland. Oj, förlåt. Gud i himlen. Nej. Hjälp, förlåt mig. Alltså, Grekland. Det är ju fint, den grekiska kulturen. Mm. Ja, antiken. Jag måste ju säga, Hans, du har... Du har tur. Hur så? Du har ju Anna här. Ja. Anna, jag måste säga att jag tycker att du är väldigt, väldigt söt. Tycker du? Mm. Men du, när du ser mig i ögonen så här, vill du då vara vänlig och låta bägge dina pupiller vila i mina? Så här. Har du någonting emot att jag håller dina fötter? Håller dem? Tänk, jag tycker så oerhört mycket om fötter. Gör du någonting? Nej. Hon här sa att du var svartsjuk. Om fötterna spelar ingen roll. Nej. Ska du hålla i dem? Ja, om du vill vara... Om du vill vara vänlig och sätta ner dem på marken, så tänker jag, tycker det är så... Akta. Jag tycker det är så... Den här ställningen här med benen upp, så... Jag tycker det är så kolossalt sensuell. Jag vet inte vad det är, jag tycker... Åh... Tjo, la! Jag ser här att, ja, du har målat dina tånaglar, du. Ja, röda. Ja, just det. Och var har du köpt dina strumpbyxor? Nej, en affär på Östermalm. Ja, jag kommer inte ihåg vad den heter. Nej. Kom, så ska jag hjälpa dig. För du vill lyfta på skärten. Hoppsan. Sådär, ja. Tänk vad det är konstigt. Det är... Jag tycker... Fötter. Fantastiskt. Alltså, fötter så här. De säger så oerhört mycket om människan. Vad säger mina om mig då? Ja, vänta, ska vi se. Så, så känner vi här. Jo, de säger... Ja, du. Otålig du. Vad otålig? Ja. Vill ha allting väldigt snabbt. Ja, kan inte vänta på någonting. Nej, men är det, Hans? Ja. Lite otålig. Ja, kanske. Vad säger de mer av? Nej, vet du, nu vill jag inte säga mer. Men jag ser ju att du har plågat dem här med alldeles för trånga skor. Nej, men det har jag. Känner du det? Nej, men det är fantastiskt att han känner det. Och så känner jag. Vänta. Du! Du har ju alldeles för stora drömmar. De motsvarar ju inte allt det som kan hända. Ja, det är faktiskt så. Du är apatisk. Ja, du är faktiskt apatisk. Hur känns det i mina fötter? Du kan ju inte vänta på någonting. Därför så blir du bara rakt fram apatisk. Hur är fötterna, känns det? Vad menar du? Det måste ju kännas någonstans i tårna, hälarna.
Ja, det känns liksom överallt, men du, jag måste säga så. Nej. Jag måste säga. Suttit. Va? Jag måste säga, du har ju väldigt, väldigt fina små fötter. Ja, ja. Vill du att jag ska läsa ut mer? Ja. Mm. Då måste jag få dansa med dig. Har ni musik? Vad vill du höra för någonting nu? Ingen speciellt bra anläggning. Vi lägger undan till ny. Mm. Och så till Grekland. Grekland? Ja, Greklandsresan. Vi sa ju det. Nej, nu skippat. Jag vet att jag vill höra något mycket, mycket, mycket lugnt. Tror du det här går bra? Va? Till exempel? Ja, om du vill. Nej, men jag vet inte. Är du? Här? Här? Vad tror du? Sitter du här? Och sitter här och tror att vi två ska dra iväg någonstans. Nej, ja, nej. Det här blir inte, det tror jag. Sätt på någonting du, sätt på någonting. Vad säger du? Vill du veta mer? Ja, vadå? Om dig själv, du sa ju det. Kom. Okej då. Den verkar lugn. What a difference a day made. 24 little hours. Ska jag sätta på höger? What the sun and the flowers. A day makes. There's a rainbow before me. Skies above can't be stormy. Since that moment of bliss, that thrilling kiss. Du är väldigt ensam. Men det var väl jag som skulle säga någonting om dig? Oh, jag visste att det var... Ja. Vänd dig om. Varför det? Jag måste känna ditt hjärta. Ja. Annars kan jag ingenting säga. Om det slår fort eller vad då? Du kommer att bli en bra mamma. Och det är det du är rädd för. Vad är du rädd? Du är rädd att allting tar slut efter det. Att det är som att ligga där. Vad var då? På din avdelning.
att allting slutar när du får barn. Jag ber dig, du får aldrig tänka så. Tänk aldrig så, aldrig, aldrig, aldrig. För då är det hela, ja det här är slut. Redan nu. Känner du det? Och så känner jag att du, min vän, du har ett mycket stort och varmt hjärta. Nej. Jag sätter mig. Jag gör det. Så du menar att det är ett stadium i livet där man får barn och sen så ett annat där man ligger på långvården? Ja, men det är inte samma sak. Ja, men det är väl klart. Anna tycker inte det. Hur vet du det? Hur vet du att det inte är så? Nej, men det är inte så. Nej, men det är inte så. Nu hörde du ju själv. Skulle kanske ha is. Jag ber dig, Hans. Jag ber dig. Tala inte om is just nu. Vet du att is påminner mig alltid om kalla människor. Kanske alla människor är kalla innerst inne. Jag är inte kall. Nej, men det är det jag känner, Hans. Du är inte kall. Du är så varm, det känner jag. Och det är naturligtvis du också. Jag hoppas det. Ja, jag tycker att ni bägge två, jag vet inte hur jag ska säga, ni är så naturliga. Mm? Ja, titta. Ni rör er hela tiden så naturligt. Känner ni inte det själva? Vi är väl som folk är mest. Ja, det låter så hemskt när du säger så. Ja, vi är väl individer? Mm, det är alla. Där har du, för första gången ikväll, har du faktiskt fel där. Fel. Ja, det tycker jag. Alla, jag tycker, jag skulle vilja säga så här, de flesta är onaturliga. Nu, jag vet precis, ni svarar nu, alltså inom överklassen, gärna det, inom överklassen. Men akademikerna, jag skulle vilja påstå att alla som tror sig själva om någonting, de måste göra sig till. Mm, känner ni inte det själva? Vi kanske inte känner så många sådana. Nej, men våra lärare. De är vi som säger akademiker. Ja, kan man ta ett bättre exempel? En lärarkår. Fan, var inte de onaturliga? Jag har inte tänkt på det så faktiskt. Alltså, de är stela och jävligt ängsliga. Men du är inte så, va? Du tillhör ju också med bättre skikten, som man säger. Nej, du får inte säga så, Hans. Du måste väl ändå säga att jag tillhör alla skikt. Gör du? Mm. Känner du inte det? Ja, men det är okej. Ja, men då tycker jag vi tar skålar på det. Va? Ja. Vi skålar på det. Skål, Hans. Anna? Skål. Skål. Det är fel att man ska göra skillnad på människor. Ja visst, du kanske är kommunist. Nej. Verkligen inte. Nej, men alla borde ha samma timlön. Om man arbetar alltså. Om man inte arbetar, ja då skulle man inte få något. Ja, då skulle alla vara tvungna att arbeta. Så du anser alltså att Harald här och jag, vi ska ha samma timlön? Nej, Hans. Hans, pardon. Ja, varför inte? Men han har ju mycket mer ansvar, skulle ingen vilja vara direktör. Ja, man ska också, man klarar sig. Men man behöver väl ingen lyx? Nej, men säg mig, tycker ni det verkar på mig som jag lever i sån lyx? Nej, men det vet jag inte. Nej, men titta, tycker ni verkligen det? Tycker ni det? Nej, men du förstår vad jag menar, va? Nej, jag förstår inte alls vad du menar. Nej, men jag menar som ett ideal. Aha. Ja, att man gör så skillnad på folk när man ger dem olika lön. Aha. Men du sitter ju bara här och är klart avundsjuk. Ja. Mm. Det var kanske dumt sagt då. Men det var ett ideal. Anna, kan du förlåta mig? Kan du det? Men varför det? Varför? Alltså, här sitter du och avslöjar för mig dina ideal. Va? Intressant.
Och så svarar jag att du är avundsjuk. Det var ju mycket, mycket dumt sagt av mig. Bra ideal. Nej, men du behöver inte be om förlåtelse heller. Inte det? Nej, det var kanske dumt sagt av mig. Jag vill inte såra dig. Ja, men det förstår jag. Det är ändå fint att du ber om förlåtelse. Tycker du? Det visar att du är ödmjuk. Tack. Vet du vad jag tror? Nej. Jag tror att du har en mycket, mycket vacker stjärt. Nej. Mm. Men har jag det? Ja, ja. Visst. Nej, jag tycker det här är fantastiskt. Ja, att du redan har fått ut så mycket av mig. Du känner ju inte alls mig. Tycker du verkligen det? Ja, det är speciellt det här med psykologiska kunskaper. Mm. Ja, men du har aldrig sagt det där till mig. Vadå? Ja, det är allt att han sa. Nej, men du förstår. Alltså, människor så här, de är aldrig riktigt genomskinliga. Aldrig. Men man kan ju lära sig att se bättre och bättre liksom genom dem. Jag undrar vad det skulle komma fram till om du var med mig. Hur då? Jag menar om du låg med mig. Det kan vi väl inte göra, va? Nej, jag menar inte heller. Jaså? Jag tog det bara som ett exempel. Mm. Ofta väldigt lång tid innan man kommer underfund med varandra. Mm. Hur lång tid... Jag menar... Hans... Vad har du kommit fram till då? Ja, du menar ju Anna, Elin? Ja, ja. Mm. Inte vet jag, det går inte att säga så här. Ah, bara någonting. Det måste du väl kunna säga. Det beror på vilket område. Hur då? Menar du största allmänhet så här? Någonting kan du väl säga. Ja, vet du, det tycker sannoliken jag med. Men jag vill inte säga någonting. Det är bara dumt. Nej. Hans. Det låter ju obehagligt. Jag kan inte det. Det är omöjligt, det går inte. Jag är... Jag är helt enkelt rädd för att det låter obehagligt. Vadå? Jag vet. Jag måste ge någonting i gengäld. Jag vet det. Men alltså det enda jag kan ge det är pengar. Och vad menar du? Hans. Ja, du. Jag vill. Nu vet jag. Jag har ingen som helst rätt till det. Men Hans. Ja, du. Jag vill. Va? Jag skulle så gärna vilja att Anna här lyfte upp sin klänning. Ja, du har ju strumpbyxor, det vet vi. Men du har underbyxor också. Du har underbyxor. Ja. Jag skulle så fruktansvärt gärna vilja det. Nej. Du behöver inte alls göra det. Nej, varför skulle hon göra det? Varför? Min kär, tänk efter själv. Du vet ju. Det är ju så mycket av människan som sitter där, Hans. Ja, men tänk efter själv. Jag vill ju lära känna dig. Det är det viktiga. Det är det. Jag vill lära känna er bägge två. Det är bara därför. Då ska jag bara lyfta upp det. Ja. Vad vill ni ha för det? Mm? Vad säger ni? Mm. Jag vet fan, du är inte dumma. Ser du? Ja. Vill du tjäna? Vi ska, alltså, tänk nu efter vad ni kan få. Du får den. Till dig. Där. Anna, ser du? Du får den. Till dig. Så. Så får ni bägge två den där. Vad säger ni? Nej. Nu blir jag arg. Nu blir jag faktiskt förbaskad. Du får inte sitta och tro det om mig. Du får inte tro det. Alltså jag kan lova dig. För mig personligen, jag lovar. För mig personligen är allt detta, ja, värt allt detta. Ha? 3 000 spänn. Ja. Ska jag bara lyfta upp den?
3000 spänn kan vi inte göra. Men är det värt det för dig? Absolut. Det är mycket pengar, det är lite absurt. Nej men ni får inte vara så jävla konventionella. Det spelar väl ingen roll för er? Va? Jag menar, pengarna spelar ingen roll för mig. Nej, men det låter konstigt där du säger att du ska se dem bara för att känna mig. Men ska du se dem i strumpbyxor på så, eller? Va? Är det okej för dig? Ja, det spelar ingen roll. Ja, men det är helt... Men det spelar ingen roll, men 3000 spänn är ju sjukt. Ska jag göra det? Ja, om du vill. Ja, visst. Du kan ställa det här, gå till en plats här. Ställ dig här så sitter vi bakom och tittar. Varsågod, ställ dig. Kör. Varsågod. Tack. Här. Ja, visst. Du sitter bara. Varsågod. Oj. Är det bra? Ja. Jag måste säga att jag tycker... jag tycker det är väldigt vackert, tycker jag. Du får dra ner strumpbyxorna och trosorna. Jag har för 3000 spänn så tycker jag du ska få se det. Jag tycker att den är väldigt, väldigt, väldigt vacker. Ja, men vad ser du? Vadå? Ja, min personlighet. Jag hade fel. Vadå? Du kommer aldrig att bli en bra mamma. Men varför det? Du är alldeles... för egoistisk. Vad menar du med det? Men jag måste säga att jag tycker den är väldigt, väldigt, väldigt vacker. Ja, men vad menar du med att hon är egoistisk? Jo, du förstår, min vän. Antingen är man egoistisk eller så är man inte egoistisk. Ja, det stämmer. Visst. Ja, det är så konstigt det här. Mm. Att du redan kan veta så mycket om mig. Ni behöver ju pengar. Jean. Jag har pengar. Okej. Men det var okej det här. Vad menar du nu? Man kan inte göra någonting med Anna alltså. Nej, men vad säger du? Nej, jag vet inte. Skitsamma, glöm det. Nej, men Hanseman. Ah, nej. Nu vill jag förbanna mig att du tar och dansar här för oss. Ja, det vill jag. Då skulle jag dansa. Vad vill du ha för det? Brysa dig. Den? Till dig? Anna lilla, den. Till dig. Och den. Till er båda. Då får jag 3000 spänn. Ja, där. Det kan inte göra. Vadå? Det kan du väl? Ja. Vad har du då? Ja, men du måste ju ha musik. Du måste ju sätta på någonting. Va?
ska dansa till det här. Visst, det är här. Det är underbart. Anna, vill du sätta dig lite närmare mig så ser du bättre. Va? Jag vet inte om det beror på att jag är gammal, alltså, men jag har så oerhört svårt för det här med den här rytmen. Om ni kan titta ifall det här är ungefär rätt, om du ser så. Det är bra. Och om du då dansar här fram och tillbaks, va? Så dansar du och så slår du mig här på låret hela tiden, röker, så dansar du så. Och så sitter jag här och röker så. Ja, dansar du på. Härligt, härligt, underbart. Men ge inte upp utan dansa hela tiden, så. Ja, det är fint, det är jättebra, jättebra, underbart. Jag vill inte driva på. Ge inte upp utan arbeta hela tiden. Det är underbart. Fantastiskt. Det är bra. Kanske grannarna. Ja, det är säkert Tage. Kan för fan vara Tage. Vem är det? Ja, det är hans brorsa. Tja. Min brorsa. Jaha, ja. Jag visste faktiskt inte om att du hade en brorsa. Ja, det är Tagen. Trevligt att ses, trevligt att ses. Och förlåt mig, det här, förlåt. Det här är... Helena. Helena, alldeles, tack. Lena. Lena, tack, förlåt mig. Tack. Ja, där. Svennen är alltså verkställande direktör hos oss. Fan, ni har ju sprit. Vad är det för en whisky? Är det whisky? Åh, oh, nej, fan, jag gillar inte whisky. Jag har inga blandat ut den här. Va? Är det här som direktör, är det? Ja. Tror jag sätter mig här. Ja. Jo. Just. Det. Vad är han bra då? Hur menar du? När man är bra på jobbet, menar jag. Ni kanske inte vet. Jo. Jag vet. Alltså, jag kan avslöja att Hans har väldigt, väldigt bra resultat. Ja, det är nog lite läge på att vi drar. Nej, men faktiskt. Sätt det, Lena. Vadå då? Kan vi? Det är så jävla ont i benen. Det är liksom skönt att sitta då, man har ont i benen. Fan, vi har gått hela vägen från Mikkoli. Då var han inte hemma. Men det snackar vi om sen. Jag tar lite av det. Jag ska hämta ett glas. Ja, tack. Tack. Så där, ja. Hur är du då? Är du varm? Förlåt, ska jag hjälpa till? Sådär. Sådär, jag kan räkna den. Sådär, det är bra. Så, förlåt, vad sa du? Så liksom börjar limma på en. Va? Ja. Hur är det liksom? Ja, hur är du själv liksom? Nej, men om du känner det, Hasse, det är det med. Ja, hur så?
Vadå? Ja, precis. Vadå? Ja, vadå? Hur så? Vadå? Nej, men jag vet inte vad jag ska säga det. Nej, jag förstår. Men det är lite... Vad fan, det fattar man. Det fattar. Vadå? Vadå, fattar du inte? Nej. Nej, men vem är det som har frågat det? Det är ingen som har frågat det. Du kan bara... Okej, det, då är det stirret. Fan, det är Hasse och han dragen nu. Jaha, ska du ta ett till mig nu då? Har du tänkt att du jag tror du ville ha. Nej. Du kan väl vara här i alla fall. Jag har sagt, jag gillar inte det där visk. Jag tycker det smakar ål, fan. Ja, gärna det. Ska vi skola då? Precis, förlåt. Man ska se varann i ögonen efteråt. Ja, precis. Ja, det brukar jag alltid göra. Det lärde farsan mig. Jaha. Mm. Skål, ja. Skål. Får jag ta det där askfatet? Ja, visst. Tack. Så. Vad heter du? Sven. Precis. Ja, liksom jag vill träffa någon som heter Sven. Ja, en liten lurig. Nej, men jag har aldrig träffat någon som är direktör liksom. Nej, det förstår jag. Det syns. Nu får jag höra nu. Vadå? Ja, kom loss nu. Får jag höra vad du... Vad gör du liksom? Vad har du för att höra vad du gör? Ja, det är så... Vad gör du liksom själv då? Vadå? Ja, men jag har lite puk här. Vem? Puk, jag tycker det är fint att röka. Det är bra att röka om du vill ha. Vill ha det? Ja. Eller? Kolla på henne. När han får paniken direkt. Nej, jag känner mig faktiskt helt lugn. Gör det? Ja, men då kan vi dra på en håg. Ska vi göra det? Jag vet inte. Okej, om det är okej för dig. Ja, nej. Ni kan väl röka någon annanstans? Ja, jo. Vi röker någon annanstans. Man kan få fråga, för man kan få undra om man är sugen. Men det är lunch. Vi gör inte det. Okej. Du har inte tänkt på att du kanske förstör hjärncellerna. Det är Marre. Det här, det är Marre. Man märker när de stoppar in och skiter det här. Det är som är så bra nu. Du vet vad du har det här, Marre. Mm. Men om du röker något annat, du kan ju röka annat. Du kan dra i dig någon mögelafghan. Yes. Det kan de stoppa in skit i, va? Yes. Men det här, det vet du vad du har. Det är det som är så bra med det. Marre. Det här, det blir aldrig liksom att du bara liksom seglar. Det är de aldrig om. Förlåt, men nu måste jag bryta det här. När du säger så här, känner du liksom en sån känsla? Men det är skit i, då blir det. Men det är inte bra. Alltså. Nej, utan du känner bara liksom att du bara... Det blir... liksom. Jaha. Det är liksom rena sjöräddningen. Va? Det bara lättar som en helikopter. Räddning? Ja. Nej, det är jobbigt. Alltså, jag gillar kanske mig bäst. Jaha. Ja, jag har rökt 2 gånger. Ja. Nej, 3 gånger rökt. Jaha. Men det är 4, jag rökte 4 gånger kanske. Så det är jävligt svårt att få tag på. Du kan inte få tag på det. Det är torsk. Så det är ingen idé för att du är gott. Va? Men tippa på att de har bombat där. Vad har de bombat, sa du? Det har rökat, det. De har bombat rökat. Men... Har de... I Kashmir, alltså. Aha, man bombar ja, Kashmir. Ja, förlåt, jag förstår inte riktigt. Men i och med att det inte går att få tag på så måste det ligga där någonstans. Man bombade, det var det jag menade. Ja, visst, det är klart. Det var Vietnam de bombade. Vietnam? Det var ju jävligt länge sedan de bombade där i Vietnam. Ja, alltså det kan till och med jag säga att det var väldigt länge sedan. Det var nu hör jag vad han säger. Vietnam. Det är liksom det som en...
Men du, var ligger det nu då? Kashmir, det ligger i Indien. I Indien har de aldrig bombat. Nej, inte. Jag vet att de aldrig bombat. Ja, men inte vad jag vet. Den ska få. Det är lite stel. Den är lite stel. Mm. Det är bil. Bil? Nej. Jaså, hon... Ja, ja. Jag förstår. Hon har lagt den. Lagt? Nej. Lack. Men du... Ja. Sven. Ja. Du... Men du är verkligen direktör. Ja, ja, men det är. Du kör inte någon pryl utan det är det. Det är... Nej, men... Jag tycker fan jag känner igen han liksom. Ja, så. Har du varit i Kärrtorp? Har du det? Nej. Jo, visst. Ja, men du har... Ja, men han har varit i Kärrtorp. Har jag fan sett han där? Han har en del i att en massa människor som finns... Nu finns. Vadå? Han har en del i att en massa människor som finns nu finns. Ja, men jag hör det, men vadå? Han vill liksom träffa alla möjliga sorts människor. Varför då? Varför skulle det? Ja. Men är det inte bra det? Jag vet fan inte jag om det är bra. Visst, det är väldigt, men det är mycket intressant att träffa andra människor så här. Det är mycket intressant. Fan, jag skulle bli stirre om jag var som dig. Ja, så. Rakt av superstirre. Nej, men jag är specialfall, jag blir jämt stirr. Mm. Om det är sådana lägen som är det. Mm. Alltså, det är verkligen diktörer. Ja, det är verkligen diktörer. Det är bara för mycket. Jag orkar för mer. Alltså, det var... Och min vän, vad gör du då? Jag sköter barn. Jag sköter barn? Mm. Så jag, alltså det... Jag kan inte prata med henne. Jo. Ja, vadå? Jag vänder mig till henne, jag vänder mig inte till dig. Jaha. Mm. Jag bara säger vad hon gör. Gillar du det då? Hon är aldrig där. Och varför det då? Nu lägger du av. Lägg av nu för fan. Jaha. Vad håller du på med? En jävla anställningsintervju här. Nu ger du det bara rakt av. Nej, inte alls. Jag försökte. Faktiskt. Bara vara trevlig. Det var det. Skål då. Skål. Nej, men jag gillar inte. Du gillar vad... Aha, så du gillar inte barn? Jo, barn gillar jag. Jag vet inte. Inte så många på samma gång, va? Ni två ska inte ha barn då, ni? Vi? Ja. Sluta nu. Vad i herrans namn är det här? Vad sa du? Liksom är kul. Att de ska ha barn. Va? Jag trodde det att det skulle vara kul. Skulle vilja röka ner dig. Varför det? Varför kolla? Kolla vad då? Sådana experiment, du vet. Ja, så jag har. Skulle vilja se när du får såna röda jack som hackar hackspett. Ja. Han har väl inga röda ögon? Nej, det kanske han inte har. Ja, jag vet inte, ni kanske tycker att jag ska gå nu. Nej, behöver inte alls, nej. Vi kanske ska gå, eller? Vad hade ni tänkt sova här? Ja, jag vet inte. Vi kan inte vara hos farsan, jag vet inte hur vi ska... Ja, vi sover här, det är lunch. Ja, då tror jag att jag får tacka för mig. Nej, du behöver inte gå. Inte det. Det är ditt fel, Valen. Lägg ju ja. Ja, ni förstår säkert själva att jag känner mig... Jag känner mig lite utanför på något sätt. Nu,
Vi kanske kan spela kort. Ja. Skitbra. Nej, vänta, nu vet jag. Jag tycker vi ska ta och prata om dig. Mm? Vad heter du? Vadå? Vad heter du? Jag kallas Tage, exakt. Ja, jo. Men jag frågar då, vad heter du? Ulf. Då tycker jag vi tar och talar om Tage. Varför det? Jag tycker ju Tage är intressant. Som fenomen. Dessutom tror jag att han är ganska representativ för en viss typ av ungdomar idag. Ja. Vad ska jag säga om det? Jag tror, min vän, att du har stora, stora problem. Vad gör du? Ett socialfall. Alltså, ja. Vad tror du att du gör om 10 år? Ett socialfall. Mm. Vad tror du att du gör om 20 år då? Mm. Vad fan gör du om 20 år då? Du vill dö om 20 år. Alltså, min vän. Det enda du har framför dig, det är ett skitliv. Och du vet det säkert själv. Du behöver inte vara otrevlig. Vänta, ska jag säga. Förlåt mig, nej. Du, vad heter du för någonting? Aifan. Vad heter du, frågar jag? Lena. Alltså Lena, ja. Kom. Kom nu här, Lena lilla. Hur tror ni, jag frågar er alltså, hur tror ni att Lena här skulle vilja leva? Nu vet jag naturligtvis inte det, men jag tror att Lena här, som, ja, man kan säga de flesta andra av filmen, du skulle vilja resa omkring. Så. Mm. Köpa fina kläder. Va? Ha fina saker. Skaffa familj. Ja. Skaffa barn. Men du förstår, Tage, man kan ju inte skaffa familj med en sån som dig. Kanske inte vill ha det, vet du. Jävla familj. Kanske spela en spel, ska vi göra det? Vi kan ju spela det vi spelar här. Före dem kom, du vet. Något annat. Ja. Vadå? Vad var det för spel, vadå? Det var Hans, han dansade för oss. Lägg av. Vadå, alltså, vad var det för att dansa då? Vadå, säger du det för? Jag får verkligen ångest av att prata om det. Det där har vi hört nu, det räcker med det där nu. Lägg av bara. Ja. Men det är faktiskt sant det där han sa. Ja, men han är väldigt psykologisk. Han sa en massa sanna saker om mig också. Jaha. Jag tycker han är en ofattbar skitskalle. Så. Hur är det nu, Lena? Jo, jag har ångest. Ja, så. Jag vet inte om ni känner det. Men det känns liksom som det känns som att blivit en tryckt stämning här, känner du? Jo. Men svara mig nu ärligt. Är det mitt fel? Svara nu ärligt. Jag tror faktiskt det. Du är inte tillfrågad. Och du är inte tillfrågad? Nej. Du förstår, du är inte objektiv. Du är inte det, du hatar mig. Ja. Varför? Därför att jag fick dig och gå med på att Anna här visade upp, ja, alltså, arslet för mig. Och det var sen efter det som han dansade för oss. Ja, det hörde vi, vet du. Arslet! Vad fan dansade för oss, alltså, vadå? Ja, det var 3000 lappar bara. Jag förstår faktiskt inte varför du har kommit hit. Är det för att förutmjuka oss? Ja.
har kommit hit för att lära känna er. Det har jag ju redan sagt. Jag har sån fruktansvärd jävla ångest. Vad ska jag göra då? Jag tycker inte du ska göra någonting. Det är naturligt att du har ångest. Och det borde vara ditt normaltillstånd. Lägger du av, annars kan du gå. Nej, vet du vad? Jag går faktiskt när jag själv vill. Nej. Jag får ta fram tjuringen. Stoppa ner den där. Lägg om det tag. Den är nyslipad. Om du gör någonting överhuvudtaget så ringer jag till polisen så åker du in. Det ska jag se till. Men ring då. Stoppa ner den då. Hasse sa du skulle dra. Jaså? Ja, jag tror jag gör det nu. Ja, jag tror att du sätter den ner. Sätt dig i stolen där. Sätt dig. Lägg av nu för helvete, Tage. Rör du mig alltså så dödar den där jäveln skjupstrupen på en rakt av. Sätt dig! Lugna ner dig nu och stoppa ner kniven. Du ska dö. Om du gör någonting så åker du in dig dumt. Det spelar väl ingen jävla roll. Mm. Du sa ju det. Vad sa du? Att jag skulle få ett skitliv. Sa du inte det? Men du förstår, bror. Jag menar ju inget illa med det. Nej. Men vad fan sa du det för? Jag vet inte. Imponerad var det? Nej. Jag förstår att jag har varit otrevlig. Förlåt mig. Förlåt mig. Kan du inte stoppa ner kniven nu? Jag ska dö. Varför skär du inte då? Det är fan det du vill. Nej. Jag vill att du ska sätta dig ner och ta bort kniven. Men gör som han säger, Tage. Jag vet att jag har gjort bort mig. Jag är ett stort jävla svin. Nej, men det är du inte alls. Jo, men jag vet att jag är en riktigt stor skitstövel, jag vet det. Men ni kan väl spotta på mig här upp. Kom, spotta på mig, kom. Spotta här på mig, kom. Kom igen alltså. Kom igen, jag skär upp den här jäveln som en gris. Ångrar du bara sen, Tage. Stoppa ner kniven nu för fan. Spotta. Sluta nu, Tage. Du säger åt dem det att de ska spotta. Jag vet, men gör det då, spotta. Ja, men lägg av nu. Ringa snut. Jag skär. Spotta då för helvete. Puj. Måste jag göra det? Kanske måste det. Ja, men du lovar att du tar bort kniven om jag spottar. Ja, exakt. Det räcker här. Du stannar här. Tjuringen kvar fortfarande. Du är kvar här. Varför? Du.
Varför blev du så här in i helvete förbannad? Vad fan är det mer än? Har du ångest? Du lägger av och tjura. Lägg av och tjura. Hur är det, Lena? Vad gråter för? Ja, men det fattar du väl. Stoppa på dig kniven. Ni får gå härifrån nu. Hej då. Hej. Ska jag märka den här jäveln? Lägg av nu för fan. Nu drar ni härifrån allihop nu. Snälla Tage. Men måste jag också gå om de går? Oh, nej. Nej, nej. För om de går vill jag stanna. Jag vill göra allting bra igen. Bara han går så är det helt okej för mig. Du ska också gå. Alltså. Kom nu då. Stoppa på dig kniven, jävla idiot. Vad fan ska vi dra då, har du tänkt? Vi kan väl gå bort till Mick och han kanske har kommit hem. Jag kan beställa en taxi åt er. Jag kan betala. Du kan beställa en åt dig själv, du ska också gå. Han kan väl visst stanna. Det är Tage som måste gå. Jag ringer imorgon, Tage. Vilken brorsa du har, Hans. Ska inte vi också ha? Skål då. Var inte dumt det. Hur är du nu, Hans? Finns ingen mening med att såra människor. Visst finns det det. Om de ber om det. Men vem är det som har blivit sårad egentligen? Jag känner mig sårad. Varför det? Varför berättade att jag dansar? Ja, men det gjorde du det. Men för fan ingenting att berätta. Säg mig, har jag också sårat dig? Mm? Jag hade berättat att hon drog upp kjolen så var det väldigt dum och tagen. Ja, då får jag väl be om förlåtelse. Jag behöver inte. Förlåter du mig? Du behöver inte be om förlåtelse, eller? Förlåter du mig, min vän? Här har du min hand. Förlåter du mig? Jo då. Ja, men i så fall ska väl jag också be om förlåtelse. Vad är det du menar, Hans? Kan vi prata om något annat? Vad är det du menar? Ja, vi kanske ska ställa oss på knä också. Ja, du verkar hemskt spänd, Hans. Jag är inte spänd. Får jag lov att känna efter på dina axlar om du är spänd? Vad är det? Åh, herre, du var märkvärd. Vad annars god. Du är fruktansvärt spänd, Hans. Du måste lära dig att slappna av. Jag är inte spänd. Ja, men du hör ju vad jag säger. Du är otroligt spänd. Anna, har du inte lagt märke till att han är spänd? Nej, jag vet inte. Och du kan väl känna efter? Mm. Ja, du är spänd. Anna, får du jag få lov att känna efter på dina axlar om du är spänd? Ja, visst. Vad är det? Förlåt.
Oj, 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 oj. Där kom det. Åh, oh, det var kolossalt vad du är spänd. Du är hemskt spänd. Du är med. Vet du, jag tror jag måste ta och massera dig. Vad är du bra på det då? Ja, jag är ganska bra på det. Får jag besvära dig om att lägga dig över den här lilla puffen? Mm? Kan du lägga dig här till exempel så, va? Här över. Här får du lägga dig så. Lägg dig över. Hopps alltså. Ser du? För jag måste nog ha hela ryggen bar. Här. Ja. Så. Det är skönt. Det är hemskt skönt. Oj. Oj. Men måste han dra ner så här? Han har ju redan sett det. Ja, den är hemskt vacker. Dra upp dem. Dra upp dem. Ja, men sluta nu, Hans. Sven, om jag säger att du ska göra det så kan du göra det också. Hans. Vad är det med dig, Hans? Men Sven. Sven. Hallå, Sven. Sven. Men hjälp till där, va? Sven. Det finns en tablett här i bröst, i bröstfickan. Du tar. Ja, det är det. Nej, det är en knapp. Vatten. Balkong. Alldeles ner för dig. Gud. Vad är här? Vad har du gjort? Vad har du gjort? Oj. Så jag måste slänga av. Förlåt. Oj. Här. Jag känns det bättre nu då? Hans. Ja, det... ja, vänta ett tag. Din fru.
Alla Hans igen. Han har just gått. Precis. Ja. Adjö. Ingenting. Du är ändå. Jag tror den. Okej. Vi får ringa efter ambulansen. Inte då han är död. Han är ju död för fan. Känn. Var? Vid armen, hon har puls. Han har ingen puls. Han är död. Ringa polisen. Det är inget brott. Men då, vi måste ju ringa nu. Vi är bara till något brott. Slog du till honom? Bara lite lätt. Det är så jävla ledsen jag gjorde sådär. Sluta nu, Hans. Vi måste ju göra något. Han är ju död. Ja. Jag ska känna honom. Hittar du inte? Men du... Det var kanske infarkt eller något sånt. Då är det ju inte ditt fel. Om det var det då? Vi måste ju göra något. Ja. Vi kanske ska göra hjärtmassage. Vad ska jag? Det är ju ännu mera våld. Knäcken och revben. Kan bli märken. Kanske ska ta ut den i trappen. Det kan vi inte göra. Det är alltid någon som hittar den. En tidningskilla. Jag måste ha whisky. Jag också. Kanske infarkt då. Tror du att han skulle vara så här vid VD? Han kanske skiter på sig. Vadå? Mamma, man brukar göra det när man dör. Allting liksom, det slappnar av. Ringmuskeln och så. Borde vi känna? Vi kanske ska kolla det. Det kan vi inte göra heller, borde vi känna? För jag tänkte på det. Ja, det var väl ditt jobb. Tror du att det är hon? Vem då? Ja, hans fru. Hon kan ju inte ha hunnit. Vem är det då? Ska du med han? Va? Bara...
balkongen då. Vi får... Dra! Ja, dra. Han är inte klok! Han blev som helt mäng. Och mamma slår mig. Jag inget gjort. Och så bara sprang han. Vad Tage? Ja. Kan jag komma in eller? Du Lena. Det har hänt något hemskt. Vad gör han? Ja, han är död. Lägg av. Hörru. Hörru. Vad sysslar du med? Ja, han är död. Skrik inte för då kommer grannarna. Han fick slag eller något. Slag? Hjärtslag eller någonting i hjärnan. Jag måste gå. Nej, var ska du gå? Jag vill gå. Lena. Det är mitt fel. Det är ditt fel. Jag tänkte det. Jag tänkte att han kommer att dö nu. Då blir det så. Så är det med Tage också. Om jag tänker att han kommer vara borta hela natten och inte komma hem, då kommer han inte hem heller. Det brukar bli så där som jag tänker. Och han som ville att jag skulle få fina kläder och resa. Nu får jag inte göra det. Jag tror Lena måste gå på samtalsterapi. Vad fan gör jag här? Jag hörde att ni hade tänkt lägga mig i trappan. Ni hade tänkt låta tidningskillarna hitta mig. Vad skämt! Jaså? Så ni tyckte det var roligt att jag låg här och dog? Jag blev så skrämd av allting. Ja visst, det är ju in i helvete skrämmande att se någon dö. Exakt så kommer ni att se hur ni ligger där och dör. Det är ännu mer skrämmande. Det var bara en inledning. Till vad då? Ångest. Skräck. Det är bara små ynkliga rop från dödsriket. Det visste ni inte, va? Nu blev ni rädda. Jag förstod det. Nej, och jag upprepar inte. Ni får tänka på det. Ja, det är en hemsk tanke. Varför vill du skrämma oss? Nej, men vad är det? Jag gjorde det ju verkligen inte för att skrämma er. Det slog till här. Över mitt bröst. Det gick över. Jag gjorde det absolut inte för att skrämma er. Det får ni inte tro. Jag är inte en sån som gör något sånt. Jag kan nästan tro vad som helst om dig. Alltså det är obehagligt. Det är obehagligt att du har fått en sån bild av mig. Ja, men du är lite konstig. Är det?
lite. Vad är konstigt? Ja! Men, ni förstår, det är därför att jag har såna hjärtbesvär. Alltid. Jag går nära döden, var jag än går. Och det är därför. Så. Det är därför. Jag vill ta ut så mycket som möjligt av livet. Det här livet. Oj. Det är fantastiskt. Verkligen, det är otroligt. Verkligen. Vadå? Alltså, här. Jag känner med handen. Nej, vänta, ska vi se. Jag känner med handen här. Till och med här. Även den här innehåller någon form av... Det är skumgummi. Ja, jo. Alltså det finns det, men det känner jag... Utan, alltså, ja, jag känner bara... Du känner bara tyget då? Ja, alltså... Men ni förstår, ni... Ni finns. Vi finns. Där är andra rum lite över. De ser vi inte nu, men de finns. Utanför sig gator, ovanför sig lägenheter med andra människor som finns. Bortanför... Det här, det tar ju aldrig slut. Ja, det är klart, jorden är rund. Så. Men så ligger man och tänker när man är nära döden. För egentligen är jag är helt maktlös. Du har ju makt på företaget. Nej, jag är död. Jo, då drar ju ni ner brallorna på mig, va? Ni luktar mig, skrevet. Nej, det var bara som jag sa. På grund av mitt yrke. Ja, men ni är här. Och jag är en sån skitstövel som... Jo, jag är en skitstövel. Jag är ett svin, det vet jag. Men jag får ju lov att vara här. Tillsammans med er. Har du haft infarkt tidigare? Titta på. Nu tittar sköterskan fram. Vårdbiträdet, jag är vårdbiträdet. Vet ni, att varenda dag, det är liksom som den sista för mig. Va? Jag känner mig som skådespelare, ja, som går upp på scenen. Sen när pjäsen är slut, då är jag borta. Och så blir ni i PS nästa dag. Det vet man aldrig. Så det kan verkligen vara din sista kväll? Ja. Och det är därför... Kom. Det är därför jag vill att... Förlåt mig för tvn. Va? Ja, förlåt. Vad vill du ha för den? Vad vill du ha? 1, 2, 3, 4, 5. För tvn, förlåt. Därför vill jag. Kom. Därför vill jag. Nej, alltså inga pengar emellan oss. Nej. Därför vill jag att ni gör barn. Förstår ni, om ni gör det så lever jag ju vidare i det där barnet. Ja, det är lite svårt. Jaså? Jag har lite svårt med såna känslor. Det är svårt att säga. Det kanske är dumt om jag säger det. Jag förstår. Så ni två, alltså... Nej. Ni ligger aldrig med varandra. Bra. Nej. Ja. Nej, det har vi aldrig gjort. Va? Aldrig? Nej. Jag låg med en kille en gång när jag var 16. Ja, jag tyckte det var så otäckt. Jag har inte velat göra det igen. Hon är nog frigid. Anna. Du. Kom. Tryck dig mot mig så. Du måste lära dig att det är inte farligt. Men hur ska man göra då? Precis här, andas mot mig. Förlåt. Vad är då? Vi kommer att klara av det här, ta det lugnt.
Anders, men nu så vi koncentrerar oss på det här. Så andas du mot mig. Lite närmare. Så ja. Och så andas jag mot dig här. Så. Och sen du mot mig. Hur känns det nu? Hur känns det? Jag vet inte det. Det bara kommer i mig en massa känslor. Vad är det för känslor? Sven kanske skulle kunna lära mig att det inte är så farligt. Hur då? Om jag låg med honom. Hanna? Mm. Jag minns första gången när jag var hungrig. Jag fick alltid mat på bestämda tider när jag var liten, så jag visste inte hur det var att vara hungrig. Jag frågade mina kompisar då, de sa att det liksom sög i magen. Så jag trodde att det var som ont i magen, som om magen flänsade. Så en dag då när jag var 11 eller 12 så hade jag varit ute hela dagen och missat lunchen. Det var en söndag. Så kom jag hem. Så går jag i skafferiet. Då känner jag, nu är jag hungrig. Det är alltså samma sak nu. Hur är det nu då? Jag vet inte vad man säger. Säg det. Jag är nog kåt. Du förstår väl att jag skulle kunna göra det fint för dig. Jag får sluta hålla på sådär. Jag har ingenting att säga till honom. Men Hans, du ska inte ta det så. Vadå? Alltså Hans, det kanske blir bättre mellan er efter det. Ja, men sluta nu. Nej, ett skämt va? Nej. Det känns bara så. Så är bara som det är. Jag har alltid varit uppriktig, det tycker jag man ska vara. Ja, visst. Hans, tänk om jag hade dött. Och vadå? Ja, men tänk om jag hade gjort det. Jag har inte velat ta upp det här tidigare, men tänk om jag hade dött. Är du inte glad att jag är här? Jo, visst. Men väger det inte upp mot det andra? Vadå? Min vän, det enda jag vill, och jag tycker inte det är farligt, nej, det tycker jag förbannar mig inte, nej då. Inte med tanke på vad du gjorde mot mig, både här och där. Det enda jag vill, det är att Anna här tar av sig byxorna, så jag får se hennes, alltså strumpbyxorna. Ja! Slutar du sen? Vad säger du? Nej, jag vet inte. Inte en aning. Gör det då. Ska du inte fråga mig om jag vill? Ja, klart om du vill sen. Ja, du kan fråga. Ja, visst vill du det. Det spelar ingen roll för mig. Jag tycker också att de är underbara. Jag vill bara ge efter för mina känslor. Hur är de? Det kan jag inte säga. Säg. Men det är alldeles för mycket. Jag bara vill. Och jag kommer ju att göra det fantastiskt för dig. Nej, du har. Just släpp mig ut! Men Hans...
det har hänt så mycket hemskt. Jag måste få utlopp åt alla känslor. Du kan inte hindra mig. Gör jag det inte nu så kan jag göra det sen. Jag kan gå iväg med honom också. Då är det väl bättre att vi gör det här. Och det kanske blir bättre mellan er efter det. Ja visst. Mm. Det tror jag också. Det här är en chans för oss. Absolut. Du borde väl bli glad att jag har fått såna känslor. Hans. Min vän. Ta nu inte livet av dig. För det är ännu värre att vara död. Ångest, vad är det? Ångest, det är bara som en förkylning. A day made, 24 little hours. What the sun and the flowers. Tage, säg någonting. Det känns som jag mår åt det djup. Kan inte andas. Sätt dig nu. Sätt dig nu. Soffan, sätt dig nu. Här. Ja, just det. Vad har du gjort? Jag. Ja, just du. Nu är bra. Måste jag ta någonting eller? Vad är det? Har du sett den? Hon är i alla fall inte där nere. Du menar Lena, va? Du jävulsrof. Skitkul. Hon sa att du hade slagit henne. Nej. Det var under andra världskriget så var det någon nassar. Det var någon jävla nassar och judar. Och judar också stod de där. Stod och skrek åt varandra. För fan. Vad är det där jävla äcklet någonstans? Menar min vd, han har gått. Visst. Fan är Anna då? Hon har gått lagt sig, vänta, ska jag kolla. Kollar
Kolla. Kolla att det här skitlivet är på gång. Säg inte så, mena inte så. Tror till det i alla fall. Han är någon jävel som du säger. Ja, just det. Djävulen! Ja, liksom... Kul att man fick träffa. Mm. Det är kapitalismens fel att bli man sådär. Nej. Nazismen ser du, det är det. Nazismen. Jag har fått en grej på hjärnan. Vadå, vad sa du? Det är en grej. Ja. Det är det att jag skulle vilja se hur det är i helvetet. Ibland kan jag tro att det är något jävla rum. Bara gå in där och se om jag skulle kunna hitta det. Men jag tänker hela tiden att jag skulle kunna hitta det. Jag skulle gå in där. Så skulle jag se det och så skulle jag lämna. Och sen ibland... Ibland kan jag tro att det är under mig, under det här... Vad heter det där? Vadå? Ja, det här under mig, vad heter det? Jag kommer inte på vad det heter, vad heter det? Det är parkett. Jo, men när det inte är det, vad är det heter? Jag kommer inte på det. Det kan vara heltäckningsmatta. Exakt. Det var ju precis det jag tänkte. Fan, det är som överföring, alltså. Det är som en tankeöverföring. Det är bara strålen och... Så du menar under en heltäckningsmatta? Det brinner här. Åh, jag vet inte. Så det är en grej. Ja. Det är en grej som jag tänker. Med helvetet. Det är det att om helvetet, om det egentligen är när du har nu låter det här lite inkorvat här, va? Men om helvetet är när du har det bra. Det låter konstigt, va? Just det, men det är det jag säger. Jag säger att det låter det. När du har det bra, det är liksom svag. Är man? Inte tänk på det. Det är då du är svag, när du har det bra. För när du har det bra, då kan du få det dåligt. Men om du har det dåligt, vad kan du få då? Får du det? Ja, du menar man kan få det bra då? Om det inte handlar om det man kommer att få, utan om det man har. Vadå, får du ta igen? Kanske det handlar om det som kan hända med en. Till exempel att man förlorar det man har. Det kanske handlar om det man har just nu. Menar du här? Till exempel, ja. Ja, men här. Fan, här. Här är inget speciellt direkt här. Nej, kan man ju tycka. Kolla om det ser någon. Kolla. Det tänder.
Det är något som är mat jag kan inte andas. Jag har tagit någonting för fan. Alltså. Ja, men det var något som försvann där, något som vi snackade om. Jag fattar inte vad du menar. Jag kan inte andas. Jag kan inte. Jag fattar inte vad du menar, så. Men det här så. Ja. Tror du att vi har ett skitliv, tror du? Nej. Det är rätt bra. Så. Men jag tror. Mm. Jag tror att man är bra. Det är samvetet. Om man är bättre. Där det syns. Du kan inte mäta det på något annat sätt. Du kan inte mäta samvetet, alltså. Det syns inte. Finns nog där i alla fall. Ja, det är här. Vadå? Samvete. Det här. Baby, baby, baby. Baby, baby, boom. Va? Da, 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 boom, boom. Man ska vara som ett lamm, alltså. Visst är det så? Som ett lamm. Alltså? Man ska räkna lamm. Jag ska räkna får. Jag ska sova. Varför det? Jag ska jävla fan sova. Och sen. Fan, hon heter den här. Törnrosa. Nu kommer hon ta en rosa. Så sover jag. Ingen jävla prins som kommer. Ingen bög. Det är en prinsessa som kommer. Sen kysser hon mig. Och då. Då vaknar jag upp, vet du. Då vaknar jag upp. Och det är alltihopa det här. Det är man. Och det är natt. Hans. Ja, just det. Nej, du, han glömde något. Precis, han är här igen. Han är på toaletten, tror jag. Vänta, ska jag hämta honom? Vänta, så kommer han. Din fru telefon måste komma ut nu. Din fru telefon måste komma ut. Var är hon? Hej, älskling. Nej, men det är ingen fara. Jag vet att jag skulle ha ringt, förstår du. Vi har bara suttit och pratat till något så fort. Ja, han är underbar. Han är en fantastisk människa. Han är alldeles... Vad sa du? Du vill prata? Ja, vi ska du få prata med honom. Älskling, ett ögonblick. Hon vill prata med dig. Så du... Alltså, bara prata på hela tiden. Prata på. Men Hans,
Ja, vi har pratat. Ja, just, jag trodde att han hade gått, men hade han inte. Det är sådär. Precis. Det är jävla Hallis! Du pratar med honom igen. Hej, älskling. Nu hörde du själv. Det är ingen fara. Ja, det är fantastiskt. Va? Vill du prata med honom igen? Ja, ja, klart. Hon vill prata med dig igen. Hon har vissa idéer om mig. Tryck ner dem! Det har hon igen. Om jag ska vara ärlig så har ni faktiskt rätt. Ja, ja. Vadå? Precis, det stämmer. Han har faktiskt varit med min tjej. Vem då? Han är helt galen. Tycker du ska prata med honom igen? Men, ja, är du inte klok? Vad fan säger du? Igen. Din fru. Din jävla idiot. Du får fan ta... Förlåt mig. Älskling, det var inte du. Nej, nej, nej. Menar du att du tror att jag skulle kunna göra någonting sånt? Jag skulle aldrig vilja göra någonting sånt mot dig. Du får aldrig tro som mig. Jag blir så förtvivlad när jag hör det. Jag blir så ledsen så jag skulle kunna gråta. Jag gråter rakt fram. Älskling, du får inte göra så mot mig. Älskling, det är jag... Oh, vi måste sluta nu. Jag känner mig som mördare. Men jag har inte gjort någonting för fan. Men ni får inte göra någonting så mot mig. Jag har inte gjort något illa. Jag har gjort allting bra. Igen. Ni får inte. Ja, han försvann. Ja. Och nu kanske han dör ändå. Vem då? Din vd. Ja. Kanske blir så. Ja, det var en konstig kväll. Hur var det då? Vadå? Hur var det? Ja, du menar med Sven? Ja. Det var som en vacker sommarkväll. När det inte är någon vind. Du var Hans. Nej. Vi kan fortsätta bikten nu.